Sten. Han är död, han är död. En är död. Vi tar polaren, vi tar polaren. Vart är han? Bryt hans ben, sen drar vi han till bilen så kan vi sätta in den som patient. Saken är att... Man kan kasta in den i bilen. Ja, men problemet är det. Vem tog bilen och kör? Är det någon som har tagit bilen? Jag gick ut för att jaga er. Han tog bilen, han tog bilen. Jag gick ut för att komma till er. Ta ut däcken. Däcken ute, tror jag. Nej. Han drar. Jag måste jaga. Skjut däcken. Stanna inte. Däcket åker, jag skjuter inte däcken. Okej, skjut inte däcken, det är jag. Skjut däcken. Helvete. Skjut däcken. Jävla äckel. Och jag är grabbar. Vart är den andra? Skjut däcken, då har tagit mig den. Jag tänkte att jag ska gå ut, men då lär ni ju döda mig.